Ja, då ska vi köra en hjorthårspuppa. Som går i svart och vitt. Och den kör vi på en rak. 8 krok. Vi börjar med att binda in tråden. Framifrån. Då tar vi en bit grizzlyhackel. Binder in. Så klipper vi bort överflödet. Sen ska vi ha svart hjorthår. Som vi binder in ganska mitt på flugkroppen. Sen går vi binder vinden i bak och så går framåt. Försöker få den att inte resa sig för mycket. Så slutar vi ungefär 5 mm från krokögat. Så lyfter vi upp den och binder en liten krage framför. Så. Sen tar vi grizzlyhacklet och lindar det framåt jämnt med hela kroppen. Sen kör vi även 2 varv framför hjorthåret. 3 blev det till och med. Och så fäster vi in tråden. Klipper bort. Fäster tråden. Och sen tar vi och trimmar av hjorthåret så det är lika långt som hacklet. På ett ungefär. Den ska inte vara alls. Samma med stjärten tar vi av ungefär vid en halv kroklängd. Får man ju alltid finlera lite. Så. Då har vi gjort en hjorthårspuppa. I svart och vitt.